Ja, hej och välkomna. Här sitter jag med Fredrik Reinfeldt. Välkommen hit. Tack ska du ha. Jo, det här nya Moderaterna, fortsatt utveckling och det här med ordförandeträffen verkar vara ett steg i rätt riktning. Hur kom det här till? Ja, vi förstår ju behovet av att mobilisera. Vi vill berätta för väljarna att det är val 7 juni och det bästa sättet är att sätta igång strukturerna internt med Moderaterna. Känns väldigt bra här. Vad kommer du ta med från den här träffen? Särskilt ämne eller utställning eller liknande? Vad kommer ditt minne vara från idag? Så det man alltid slås av det är att hela Sverige är här. Varenda del av Sverige. Och hur viktigt det är att i varje del av Sverige någon säger det finns goda skäl att både rösta det här valet och rösta moderat. Och det är roligt att se hur man har byggt upp det med stationer där man får föreslå olika idéer för att bättre nå ut till väljarna. För det här är ett val som avgörs väldigt mycket av att faktiskt folk går och röstar. Vi har ju erfarenhet av att valdeltagandet har varit lågt tidigare. Nya Moderaterna innebär även nya medier och sådär. Och hur känner du att nya medier kan fortsätta utvecklingen av Nya Moderaterna och politikutvecklingen? Vi ser ju i ökande grad att väljarna söker oss på internet och att vi också får allt färre som följer traditionella medier. Alltså det blir mer uppsplittrat, olika grunder för informationsinhämtning och det måste naturligtvis Moderaterna utvecklas för att möta. En liten så här, halvprivat fråga. Du och familjen, hur utnyttjar ni nya medier som YouTube och Facebook och bloggar? Jag har 2 tonårssöner hemma som är väldigt aktiva i den här miljön och som väldigt ofta ropar på mig och säger pappa, pappa, du är med eller de skojar om det eller något sånt där. Så att på så sätt så får jag också se mycket av detta. Har du och familjen några favoritklipp på YouTube ni brukar titta på? Vi har tittat en del på de här klippen från parlamentets roliga delar och sen finns det, min dotter har några speciella roliga musikvideos som vi brukar lyssna på och dansa till. Och läser du några bloggar och i så fall hur ofta och vilka? Jag har läst Linda Skugges tidigare och Carl Bildt brukar ofta säga åt mig att läsa hans. Jag följer den inte varje dag men och sen ibland så tittar jag på en del sådana här ledarbloggar alltså kopplat till tidningarna. Vad bra, tack för att du kom. Tack.